Hej, det är Linda här. Jag tänkte bara komma in här lite från början och liksom göra en liten setup av vad dagens vlogg kommer att handla om. För att vi kommer lite så här rakt in och jag gjorde liksom ingen sån här snackis där. Jag var på Vintage Bloppis idag på Grillska huset i Gamla stan. Där en massa sköna vintage bloggare hade en jättestor loppis, därav bloppis, där de sålde sina liksom gamla grejer. Och jag var där och fyndade lite och passade även på att lyssna på en föreläsning med Elsa Billgren där hon pratade om att inreda med vintage, precis som hennes bok heter. Så ja, det var väl typ det, så häng med! Välkommen till Vintage Bloppis. Det här är hemma. Alla är så fina. Jag blir så här, jag lockade håret, men jag känner ändå mig så här underpiffad. Du är jättefin ju. Jag missade kjolen. Eftermiddag och väldigt så här inspirerande personer som var där. Alla var så himla fina och jag tyckte ändå att jag hade så här, du vet, lockat håret och piffat mig lite grann, men det var ingenting jämfört med vad många andra hade gjort. Så att väldigt inspirerande att befinna sig bland sådana människor. Och jag köpte ju faktiskt några grejer där, så att jag tänkte att jag skulle bara visa upp dem i en liten minihål. Den första grejen som jag köpte var ett halsband. Jag har köpt av Johan Alm som bloggar på Retro Lover. Så här ser det ut. Det är en, ja, det är lite otydligt vad det är för sorts djur, men det är någon slags prickigt kattdjur. Och så är det en liten, är det ett litet förstoringsglas längst ut. Jag tycker den är superfin. Jag är jätteglad. Hade på mig den idag. Satte på mig den direkt. Jättefin. Och sen så köpte jag den här fantastiska grejen. Det här är en 20-talsinspirerad typ cap-grej. Jag vet inte riktigt vad man ska kalla den. Men jag tänker att man ska ha den lite som en sjal. Eller typ som ett halsband. Superfin. Jag tänker med den ovanpå typ en klänning eller en jumpsuit eller någonting. Kommer bli skitsnyggt. Köpte den av Jessica Silversaga. Och sen köpte jag bara en liten grej till och det är ett litet fat. Jag har ju odlat jättemycket nu på våren. Massa gurka och tomater och grejer. Och nu står allting i bara så här tråkiga svarta plastbyttor liksom.
Så då tänkte jag att jag åtminstone skulle liva upp en av plantorna med ett litet fat. Det var det. Det var mitt vintagefyndande från vintageblockisen. Om ni gillade den här videon och vill se fler som den, så tryck en liten tumme upp där nere. Och prenumerera om ni inte gör det, för att jag bara lassar ut skitroliga grejer här. Eller hur? Ja, så ses vi nästa gång. Ha det bra. Hejdå!